Jag heter David Fuchs och jag jobbar som fastighetsingenjör i Växjö pastorat. Under perioden 2018 till 2022 så har jag jobbat med planering och genomförande av en spånomläggning omfattande cirka 1100 kvadratmeter takspån på Söreby kyrka som ligger belägen i lilla samhället Rottne, 2 mil norr om Växjö i Småland. I det här projektet så har jag ansvarat för såväl projektering, upphandling samt byggledning. Under arbetet med att projektera och handla upp arbetena har jag haft en del kontakt både med Hantverkslaboratoriet i Mariestad i frågeställningar som gäller spån och kära, men även med yrkesverksamma hantverkare inom fältet, liksom kollegor i kyrkan som genomfört liknande projekt. Målsättningen har varit att försöka ringa in de mest avgörande kriterierna för att få till stånd ett hållbart spåntak med en så lämplig ytbehandling som möjligt. I det här seminariesammanhanget så har jag blivit ombedd att medverka för att dela med mig av mina erfarenheter från vårt projekt, vilka ställningstaganden vi har gjort och lite kompromisser som har blivit under resans gång och som skulle kunna vara till hjälp för andra församlingar och pastorat som står inför liknande projekt. Lite kort historik om Söreby kyrka. Söreby kyrka uppfördes mellan åren 1780 till 1781 och ersatte då en tidigare träkyrka som legat på samma plats. Den nya kyrkan uppfördes i sten, putsad och vitkalkad och med spånklädda takytor såväl på torn, långhus, korabsid och sakristie. Söreby kom nu att bli den gemensamma församlingskyrkan efter sammanslagning av tidigare norra och södra Rottne församlingar. På den nuvarande kyrkans vind kan man bland annat genom urtag och målningsrester på taksolskonstruktionen notera att delar av de äldre kyrkornas virke återanvänds vid byggnationen av den nya. Jag tänker att jag ska ge en liten bakgrund och försöka redogöra för förutsättningarna till den här åtgärden. Förvaltningen av Söreby församlings byggnadsbestånd övertogs 2014 av kyrkorådets fastighetsförvaltningen i Växjö pastorat. Och efter en sammanslagning. Och när jag påbörjade min tjänst i pastoratet 2016 så fick jag ganska omgående rapporter om att rötangripna spån trillade ner på kyrkogården från kyrkans tak. Och då fick vi inleda ett arbete med att närmare undersöka takets skick. Och det skulle visa sig att Söreby församling tidigare genomfört en komplett omläggning av hela takfallet, alltså samtliga spånbeklädda takytor, så sent som mellan åren 1984 till 1986. Vid denna tidpunkt så hade det ju således gått cirka 200 år sedan det ursprungliga taket lades upp. Och i tidningsartiklar från tiden när man lägger om taket så intervjuar man entreprenören. Och då anges det i tidningsartikeln att merparten av de takspån som demonterats utgjordes av originalspånen från 1780-talet. Men då att dessa nu var i väldigt dåligt skick med läckage av vatten in på kyrkans vind som följd. Taken läggs nu om med spjälkade spån fördoppade i kära, helt i enlighet med Riksantikvarieämbetets rådande riktlinjer. Som ju för övrigt i flertalet fall fortfarande åberopas av såväl länsstyrelse som antikvarie i samband med spånarbeten. Att de tidigare spånen hade en yta som bearbetats med yxa eller hyvel och dessutom var utförda både i fur och ek synes inte vara något som man tog hänsyn till när man valde spåntyp vid 1980-talets omläggning. Läggningen av de nya spånen utförs även på läkt istället för som tidigare när de legat monterade dikt an mot underliggande svall. Mellan svall och läkt monteras även underlagspapp på de flackare takpartierna som ett extra skydd mot eventuellt läckage. Arbetet genomförs i tre etapper och står klart i sin helhet 1986. Vid en intervju med entreprenören med säte i Halmstad framförs stolt att församlingen nu fått ett tak på kyrkan som med regelbundet underhåll med kära kommer att hålla i ytterligare 150-200 år. Efter utfört arbete tar församlingen in en fristående konsult för att slutbesiktiga de utförda spånarbetena. Till församlingens förvåning så dömer besiktningsmannen ut arbetet både med hänsyn till materialkvalitet såväl som tekniskt utförande. Och i dokumentation från tiden framgår att spånen är av bristfällig kvalitet,
glesvuxet och med omfattande förekomst av splintved. Även utförandet med läggningen av spånen har enligt besiktningsmannen en hel del övrigt att önska, i synnerhet i hörn och vinklar där entreprenören lagt in både underlagspapp och bly för att försöka få täthet i de glipande skarvarna. Församlingen väljer emellertid att inte gå på besiktningsmannens linje och bestrida utförandet, utan beslutar istället att göra en ekonomisk förlikning med entreprenören. Efter lite drygt 10 år, 1999, anlitar församlingen en hantverkare för att utföra underhållskärning på taken. Och i samband med detta upprättar den anlitade hantverkaren en skrivelse till församlingen där han informerar om att spånen är av minst sagt undermålig kvalitet och att ansvarig byggnadskontrollant borde ges en allvarlig erinran som inte noterat detta vid besiktningen. Men som jag nämnde tidigare så har ju anlitad byggnadskontrollant påpekat bristen i samband med slutbesiktningen, och vid ansvaret får anses falla tillbaks på församlingen. Som ett led i att ändå försöka förlänga livslängden rekommenderas församlingen att behandla taket med en mer tjockflytande kära i syfte att försöka tillskapa ett filmbildande skikt på spånen som man då hoppas ska kunna förlänga livslängden något ytterligare. En sån behandling med utgångspunkt i det här genomförs år 2000. En första KE-ansökan upprättas till stiftet hösten 2018 för åtgärd av taket. Vid den här tidpunkten är den bakgrundshistorik som jag just nu har tecknat för er här ännu okänd för mig. Och utifrån en första okulär bedömning beslutar jag mig således för att vi ska gå in med en ansökan om att reparera det nuvarande spåntaket från 1986 med en uppskattning att vi kommer att behöva byta ungefär cirka 25% av takspånen. Det är först under 2019 när ansökan har skickats in och närmare detaljprojektering påbörjas som den bakomliggande historien kring turerna med spåntaket i Sörby kommer fram. Inte minst genom den anlitade antikvariens försorg som börjar leta runt i arkiven efter dokumentation från den senaste takomläggningen, då församlingen som genomförde åtgärden inte har något sparat i dokumentationsväg. Med de här nya faktan beträffande spånen från 1980-talsomläggningen till hands så fattas beslut att gå in med en kompletterande KE-ansökan under 2019 med siktet inställt på att överge tanken på att reparera spåntaket och istället genomföra nyläggning av kyrkans samtliga spånklädda takytor. När projektet nu går från reparation av befintligt tak till fullskalig omläggning med ny spån uppstår ju en rad nya frågor. Vilken typ av spån ska vi ha? Hur ska spånen vara bearbetade? Vilket träslag ska spånen vara tillverkade i? Och hur säkerställer vi virkeskvaliteten? Med utgångspunkt i de fynd av kvarglömda spån som görs på kyrkans vind kan vi sluta oss till att de ursprungliga spånen på kyrkans långhus varit tillverkade i fur med en ovansida som bearbetats med ett skärande verktyg, sannolikt en yxa. På tornet och sakristian har spånen varit i ek, men med en liknande ytbehandling som de på långhuset. Spånen på tornet har dessutom varit utförda i en kortare dimension för medieläggning på tornens svängda ytor. I valet av ny spån landar vi slutligen i ett sågat furuspån med hyvlad ovansida. Ett något kortare spån på tornhuvens tak för att klara de svängda formerna och ett lite längre spån på övriga takytor. I förfrågningsunderlaget sätts ett antal kriterier upp för att ringa in den önskade kvaliteten på virket till spånen. Bland annat så anger vi följande i förfrågningsunderlaget: att virke ska vara av furu, god kvalitet med en uppnådd ålder om 120-150 år. Stam som spån tas ur ska vara rätvuxen och fri från felaktigheter. Virket ska vara tätvuxet med minst 14 årsringar per tum. Det ska vara kvartersågat ur stocken så att årsringarna är så vinkelräta mot spånets flata sida som möjligt. Spånen ska vidare vara fria från splint samt genomgående kvistar och vres. Spån ska i dimension och utseende motsvara befintligt spån, men bredder under 70 mm ska undvikas. Spånen ska sedan vara lufttorkade utan exponering av direkt solljus. Längd på spånet ska vara 450 mm. Men på tornhuv och spira kan spånets längd anpassas till taksfallens rundade form. Så kort sammanfattat så utgörs således de tre viktigaste kriterierna för de nya spånen av att de ska vara 100% kärna, det ska vara tätvuxet virke
Och det ska vara fritt från kvist, fräs och framförallt splintved. När vi väl landat i kravspecifikationen för de nya spånen, då kommer ju nästa stora puckel att ta sig över. Och tillika det som också är huvudämnet för just det här seminariet. Och det är ju vilken ytbehandling som spånen skulle få efter att de har kommit på plats. Traditionellt så kan man säga att vi har utfört kärning på våra objekt med dalbränd träkärra från Claessons träkärra. Och denna har vi ju då, eller entreprenörerna värmt till lättflytande konsistens 70-75 grader. Och sen försökt hålla den temperaturen under hela appliceringen. Kärran ska inte spädas och appliceras på ytan genom borstning, pensling. Kärningen ska vidare ske i torr väderlek med en fukthalt i spånen som inte får överstiga 14%. Och detta har vi då ställt krav på att det ska dokumenteras i entreprenörens egen kontroll. Behandlingen har vi genomfört med ungefär 5 års intervall och det medför en ganska betydande kostnad för pastoratet, även om den oftast kan utföras med rep för att undvika tillkommande kostnader för ställning som skulle ju medföra ytterligare fördyrning. Och visuellt så kan man väl säga att spåntaken efter denna behandling framstår som nykärade, men oftast bara under första säsongen, kanske 2 säsonger. Sen ser de nästan lika torra och urvattnade ut som innan man har gjort åtgärden. Eftersom jag kände till att det pågick en del studier kring kära och kärbehandling runt om i landet så tog jag kontakt med Linda Lindblad på Hantverkslaboratoriet i Mariestad för att få lite mer kött på benen kring de senaste rönen i kärdebatten. Och det jag fick till mig var att man med utgångspunkt i fynd på äldre kyrkor noterat tjocka skyddande kärskikt, eller pansarskikt då för att återkoppla till det begrepp som Arja presenterade i sitt föredrag. De här skikten skulle ha byggts upp med en tjockare inkokt kära med en hög inblandning av pigment och även hats för att göra käran mer täckande. Ge den en kropp som möjliggör att bygga ett betydande offerskikt på spånens yta. Ett skikt vars huvudsakliga uppgift är att hindra sol och nederbörd från att bryta ner spånen. Eftersom tillgången på färdiga produkter på marknaden var begränsad valde jag att lägga kärningen som en option i förfrågningsunderlaget med förbehåll att upphandla denna av sidoentreprenör. Tanken med detta var initialt att vi tillsammans med en engagerad entreprenör och en extern teknisk besiktningsman med god kunskap om kära skulle kunna få till stånd en utprovning av olika grader av inkokning, väckning av käran samt laborerande med tillsatser av pigment, hatser med mera i syfte att erhålla en lämplig produkt specifikt för vårt nya spåntak. Genom att kära taket 2 gånger i samband med läggningen och ytterligare en gång efterföljande säsong skulle vi sedan redan från start kunna bygga ett tjockare kärskikt på takfallen som sen skulle kunna följas upp med jämna intervaller och bättras på vid behov. Valet av entreprenör kom efter överläggningar i samband med upphandling att bli densamma för såväl spånläggning som för kärstrykning, då entreprenören i upphandlingsskedet sa sig bekväm med det föreslagna empiriska upplägget för framtagning av kärmetod. När entreprenaden kommit så långt att det började bli aktuellt med att påbörja utprovning av kära visade sig emellertid att entreprenören redan hade en utprovad metod som hen önskade använda sig av och inte längre var så särdeles öppen för att utvärdera några andra recept eller metoder att tillreda käran på. Den produkt som entreprenören förespråkade byggde i grunden på en lätt inkokt kära där man tillsatt 10% linolja och 15% pigment, i det här fallet kimrök. Produkten krävde applicering i minst 3 omgångar med mellanliggande torkning för att erhålla ett filmbildande kärskikt på spånen. För att ändå få till stånd någon form av utvärdering av entreprenörens produkt tillverkades 2 referensytor på cirka en kvadratmeter där provstrykning genomfördes. Dels med entreprenörens egna produkt och dels med takkära 1790 från Bygg och Hantverk i Karlskoga. Utvärderingen visade tydligt att den tidigare produkten efter 3 strykningar bildade ett filmbildande lager på spånens ovansida och med en ganska så tunt. Medan entré och tillpassade hörnspån med sågade yta helt saknade filmbildande lager. Provytan som ströks flödigt med takkära 1790 enligt instruktioner erhöll ett avsevärt tjockare kärskikt på spånens ovansida men även på spånens entré och detta redan efter en strykning. Med utgångspunkt i utfört prov och en dialog med teknisk besiktningsman fattades beslut att gå vidare med takkära 1790.
Dels för att denna produkt bevisligen kunde åstadkomma ett tjockare filmbildande skikt, vilket var ett av de ursprungliga önskemålen. Men även för att en produkt som endast kräver en strykning medför en ekonomisk fördel jämfört med en produkt som kräver att samma yta behöver behandlas minst tre gånger istället för en. Efter överläggningar med den anlitade entreprenören för spånläggningen, som även var tilltänkt för genomförande av kärning, men som helst ville utföra kärningen med sin egna produkt, fattades beslut om att göra ett omtag och ta in ytterligare anbud för kärningsarbetena, men med takkärra 1790 som den önskade produkten. Trots en ökad kostnad för själva kärran kom priset för kärningen vid upphandling med en annan entreprenör att totalt reduceras med drygt 25%. Som så ofta när man jobbar i ett projekt så har vi tvingats till en del kompromisser, avsteg och tillägg till de ursprungliga krav och målspecifikationer som vi satte upp vid projektets början. I fallet med spånen fick vi lov att omarbeta strategin för bedömning av spånens kvalitet sedan det visat sig att entreprenören inte kunde leverera allt spån med den årsringstäthet som vi ställt krav på, då tillgången till virke med ålder på 120-150 år och 100% kärnved som dessutom genomgående har en årsringstäthet på minst 14 årsringar per tum helt enkelt var alltför begränsad. Detta resulterade efter överläggningar med teknisk besiktningsman i att en ytterligare parameter som inte funnits med i upphandlingsskedet lades till vid bedömning av spånkvaliteten, nämligen spånets densitet eller tyngden om man så vill. Enkelt uttryckt så innebar detta att ett spån med färre årsringar än 14 stycken per tum fick bedömas en extra gång med avseende dels på förekomst av hats och dels med avseende på tyngd. Om spånet hade färre än 14 årsringar per tum men en betydande tyngd eller rik förekomst av hats så fick spånet lov att läggas på taket. Om det däremot hade färre årsringar än 14 per tum och dessutom var lätt som balsaträ och utan skönjbar förekomst av hats så skulle spånet kasseras. Detta förfarande kommer att resultera i att cirka 8-10% av de spån som levererades till arbetsplatsen inte fick lov att läggas på takfallen. Även i fråga om spånens utseende så hade man i de bästa av världar kanske velat utföra detta med en hantverksmässigt bearbetad yta istället för maskinhyvling för att mer efterlikna originalspånen från när kyrkan ursprungligen uppfördes på 1780-talet. I fallet med kärran så fick den höga ambitionsnivån med egen utprovning av kära avseende inkokningsgrad samt laborerande med tillsatser i form av pigment och hats i slutänden lov att stå tillbaks för bygg- och hantverks takkära 1790 som vi kunde få levererad som en färdig produkt och där en entreprenör kunde känna sig trygg med att lämna garantier på såväl material som utfört arbete. En komplicerande faktor i sammanhanget är ju att de kyrkoantikvariska medlen som beviljats för projektet endast finns tillgängliga under en tvåårsperiod, vilket medför en lite för pressad tidplan för ett utförande av ett projekt i den här digniteten. Skulle jag göra om ett liknande projekt så skulle jag nog sikta på att lägga upp det i två separata etapper. En första etapp år 1-2 där man fokuserar på arbeten med själva spånläggningen, och en andra etapp år 3-4 med utprovning och utförande av kärningsarbeten. Så här i eftertankens kranka blekhet finns det ju såklart alltid några saker man skulle ha kunnat skruva på om man skulle göra om det här projektet. En sån punkt rör kontrollen av spån. För trots att vi satt samman en noggrann instruktion för utsortering av spån med avseende på kvalitet så har en del spån med splint kunnat slinka med upp på taket. Så inför framtida projekt skulle jag se till att vara mer delaktig och genomföra regelbundna kontroller vid utsorteringen av spån tillsammans med entreprenören. Fördelen som vi noterat med att spånen fått lov att ligga obehandlade nu efter färdigställd läggning och över en vintersäsong är att splintveden i spånen har svartnat. Och på så vis så kan vi med enkelhet identifiera de spån som entreprenören kommer behöva byta ut innan taket förses med ett skyddande kärlager. En annan insikt som jag berört tidigare här är ju själva projektupplägget. Skulle jag göra om ett liknande projekt så skulle jag tillse att det lät löpa över en längre tid. Dels för att på ett tidigt stadium kunna handla upp en entreprenör för tillverkning av spån som därigenom kunde ges tid att leta upp riktigt kvalitativt virke. Kunde man även sedan dela upp arbetet med att lägga spånen på ett par säsonger så skulle man i större utsträckning kunna undvika att utföra läggning under mindre lämpliga väderförhållanden.
Och sist men inte minst så skulle ju en mer tilltagen tidplan kunna ge utrymme för att i ett tidigt skede påbörja processen med att pröva ut olika kärsammansättningar och kärmetoder. Med tanke på hur begränsad tillgången till bra virke dessutom synes vara och hur krävande det är för ett spåntak att både producera, lägga och sedan underhålla, så kanske det är så att man i framtiden måste våga sig på att göra en värdering eller ett urval av vilka objekt som man ska satsa på för att bevara med spåntak och vilka objekt som skulle kunna lämpa sig för en alternativ taktäckningsmaterial, såsom till exempel plåt. Jag ska också nämna att vi i det här projektet valde att återgå till det ursprungliga läggningsförfarandet där spånen spikas dikt mot svallet utan vare sig läkt eller mellanliggande underlagspapp, då vår bedömning är att detta långsiktigt kommer fungera bättre rent tekniskt. Inför 2022 så kvarstår utförande av kärning på kyrkans långhus, sakristia och korapsid. Arbetet med kärning kommer att påbörjas så snart spånentreprenören ersatt de spån som påvisat förekomst av splint med nya spån i 100% kärnvirke. Arbetet med kärning kommer i huvudsak att utföras från rep men med stöd av en mindre ställning som flyttas runt kyrkan för att ge entreprenören en fast plattform för hantering av kärran. Som ett sista litet tips innan jag rundar av min presentation så skulle jag vilja slå ett slag för att man i samband med en omläggning av sitt spåntak även passar på att montera ett godkänt system för taksäkerhet. Det möjliggör ju för framtida underhåll med lina och sele, vilket ju bra både för att erbjuda en så god säkerhet som möjligt för den utförande entreprenören, men även för att kunna undvika onödiga kostnader för ställningen för oss som beställare. Och med det så vill jag tacka för mig. Tack!